och välkomna till ett nytt avsnitt av Rulla med Olle. Idag fokuserar vi på den viktiga inomhusrullen. En detalj man ofta ska tänka på är att vad ser egentligen barnet? Här har vi ett tak. Det är det här barnet ser. En lampa. En lampa. En lampa. Är det bra eller inte? Jag tycker att det är bra. Vi ser hur lampan åker fram och tillbaka på ett nästan hypnotiskt sätt. Och jag märker med all tydlighet att juniorer kan somna av en lampa med en förhäxande karaktär. En annan detalj att tänka på är mattan. Själva vagnen ska rulla över en kant så att det skapas ett litet gung. Gung, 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 gung. Alltså, två detaljer att tänka på. En personlig detalj som jag brukar tänka på, det är att hålla kontakt med omvärlden. Det kan bli lite ensamt att stå inne och rulla en kväll. Jag brukar titta ut. Och vad ser jag då? Jag ser kufar som vandrar runt. Och smsar. Eller gymnatiserar. Ja, det är sånt jag ser. Det är sånt som finns runt omkring mig. Tack för att ni tittade på Barnmorgsrulle med Olle.